Ultra Motra, Semavice Aman, Twilight Sa, Charlie Hevermans, Sir Camille Clip, Toyota Mavera så väl. Först kan han ratta lite, nog så hit. Läggs och fallet ratt, lägg ta ju samman. John och Liver ta er allt ju gammal. I säg med Twilight Sa. Metur mal, hoxa omkring små Jean Stein, ah, emma vera kvickas bärer tog. Kvartja henne emma vera glöck. Henne domar och inte vajs lo plöck. Var lia för framför det och i det. Hon också är om allt denna en te. Vi är på Jack, sa tjus. Sejma i tjärchen till Pinkie Pie och Kors Pink. Flotter sig trollen latter. Hick lider och skär. Här tycker hon är matter. Och rått, henne ju kläger. Krök te oj, läckors er te ontjusroj. Det kan vara till funten och till fax. Här är ju brukt med ganta sax. Trollen sitter högt och högkrolli. Rainbow leader här vår vi. I säg med rainbow sax. Rått och brått, chip och klipp. Bump jag check, hell and check. Tra mot tra, struka te. Metor mal, va och lä. Så lär sig man vid tjur. Gott, stjötterna och bälten är att vara som i stjötterntecknen. Orion har truttat stjötterna i bälten och inte fyra. Tra mot tra, säg man vid samman. Efsta marsk, minst och till att konten här vår ratt. Skjalt och med valtet, höj så väckorst. Allt ska vara klart som att peka fatt. Pinkie Pie sa litor och ej sundor. När jag knog jag så att jag är rätt. I säg med att lär samla. Här är den 22, vad mer är vi slicka på någon? Alltså är... Hallå någon? Alltså... Gerda! Alla fuj, bröjt jag nu. I säg med tog i samman. Skumte mig. Flotter sig i släppe, inte lace. Rainbow kan jag släppa ut en haze. Oh my, när jag häver, inte tui. Min stil, Applejack hon ska ströa. Säg ma i kärchen, kunden är vår rad. Kväll ska lient och skoa. I må bär köttet, men kväll kan det noa. Handaskötnan är stor i hundur, inte lycklig hundur. Frosk och kultur, inte sannar? Vad om det regnar? Galoscher! Fly Maloney! Nej, börja färre Maloney! Fly Mom! Nej, färre! Börja! Jag vet! Serpentiner! Serpentiner? Hur är det som är i tålan? Du får serpentiner. Kvart! Ska du inte bröda oss för det? Nej, jag vill bara ha tålan över kolan. Ta med dig lite. Liten finner, gärna bara kolare. Tamma där så snie. Snie får inte bara allt. Ja, du var cooler. Tamma var tubes and cooler. Fan hur är vår bära roa lojse. Och hon var bästa och ger känt. Här var att ha snie, aj och sojar. Du tänker vi sojnast, alla frujar. Där så hon är gänga, alla svänkar. Du vet det var inte fler pengar. I också i hatta, där är en höttan. Trollen och jag har vi inte bötan. Brått och brått, chip och klipp. Gump mjöt check, hälen check. Tra mål tra, suka tä. Med ur mat, va och i lä. Och så lär sig ma vid tjur.